en relation. Jag tyckte att det var lite mysigt att dejta en polis, men det här är ju ett skämt. Alltså, din fege fan. Hur känns det att vara tillbaka i veckvärlden? Att vara tillbaka, då borde det vara till mig. Det är ju... Jag älskar ju att vara i Bäckvärlden. Det är alltid en väldigt rolig ensemble att jobba med. Och det som är kul med krim är ju att det är nästan alltid väldigt spelbara situationer. Det är alltid någonting som är... Det är aldrig så här småputtrigt, utan det är, liksom, det är väldigt ofta någonting som står på spel. Så jag tycker det är kul, och jag gillar ju karaktären. Hur tycker du liksom, hur ser spelplanen ut för den här säsongen? Det där är ju intressant, för att Beck är ju i mitt liksom, vad jag ser det som, så är det ju inte en säsong som en tv-serie har en säsong. För en tv-seriesäsong har ju en så lång båge som tar det från det ena till det andra. Beck är ju, eftersom de är fristående filmer, så kan man nästan säga att det är som en ny dag på kontoret. Varje början på en ny film. Sen så finns det fördjupningar i karaktärerna. Men jag skulle säga att det här är ju kanske ett tråkigt svar. Och producenterna som kanske inte alls kommer tycka det här är något. Men allt är ju lite som det brukar. Och det är det som är grejen med Beck. Och Walter, nu har du fått ta ditt kliv in i Beck-världen med. Ja, precis. Nej, men det är ju precis som Martin säger, men alltså, fast för mig så är det då en första gångs upplevelse, eller om man ska säga det. Det är ju liksom en ganska stort steg att ta, att ge sig in i det här för första gången liksom. Och få ta en del av någonting som man ändå växt upp med liksom. Men precis som Martin är inne på, det är ju en otroligt härlig ensemble, och det allting rullar på så bra att man kände liksom, det kändes som man kom på, hoppade rakt in och allting flöt på precis som det skulle liksom, och alla var otroligt välkomnande, så det kändes som att man fick liksom, ja, bara hoppa rakt in i familjen lite. Men som du säger, man har vuxit upp med det, och det har väl typ alla svenskar gjort mer eller mindre. Ja. Vad tror du det är som gör att Beck är så folkkärt? Jag tror att Beck, men det är lite som Walter inne på också, att i de här tidiga åren, och nu pratar vi liksom inte de filmerna som med Gösta Ekman, utan de av den här sviten som vi är med, så tror jag har funderat mycket på det här, för det är klart, det här börjar närma sig ett världsrekord för Peter Haber, att ha huvudrollen i flest antal filmer i samma serie. Och jag tror, ni får gärna fylla i mig. Dels är det ju att många i vår generation är uppväxta med... vi hade på TV4, och så kom de här nya Beck-filmerna från 97-98 någon gång. Det var två väldigt karismatiska skådespelare i huvudrollerna som fångade publikens intresse. Det är ett väldigt svenskt... Martin Beck är ju en otroligt svensk karaktär, precis som att... Kurt Wallander också har det där. Så jag tror att dels den här karismatiska skådespelarna, det man byggde med TV4, att det alltid kom en ny långfilm, man börjar känna igen sig. Gunvald som karaktär är ju han, och liksom, det finns ju några sådana här, Sunes pappa i Sunes sommar. Några sådana karaktärer man älskar. Det tror jag är grunden man byggde det här på. Sen så tror jag också att till skillnad från en tv-serie, där du kan inte göra en tv-serie med hur många säsonger som helst. Det är bara att titta på Lost eller vad man nu kan ta. Efter ett tag, du kommer få svårt att knyta ihop säcken. Men eftersom det här är, varje ny film är en ny dag på kontoret, så vet publiken att Martin Beck hittar någon som är mördad i början, och på slutet har han löst det. Det är väldigt tryggt. Och det tror jag är också en del av hemligheten. Och såklart Peter Haber, att han har velat och
tycker jag, det får du också prata lite om Walter, som sådär, men att hans att jobba med honom är väldigt, han är väldigt nyfiken och väldigt intresserad av det här. Mm. Och Walter, det har snackats mycket om att du kanske ska bli någon slags efterträdare till Beck, eller till Martin Beck då. Vad finns det någon sanning i det? Det är den som lever får se, kommer man väl säga. Nu Peter är ju såklart med fortfarande liksom. Och det är klart att alltså, det skulle ju vara, man är ju väldigt hedrad att tanken ens verkar existera om det pratas om det så. Men jag har ingen aning om vad som komma skall eller sådär. Utan nu har vi gjort de här fyra filmerna och det var fantastiskt att få vara med och få då jobba med Peter Haber liksom. Och sen så har inte jag någon inblick i hur hans framtid ser ut eller hur Beck-filmernas framtid ser ut, men det är klart att det skulle vara väldigt kul att få fortsätta liksom. Peter Haber då, han har ju liksom backat bort lite, han är mer konsulterande, och sen så har ni så många olika egna världar, känns det som. När Martin Beck har liksom tagit ett kliv tillbaka, vem kommer liksom fylla ut den platsen? Det där är nog även någonting inom Beck-gruppen. Som nu är det ju såklart, det är ju Alex Beyer som leder gruppen. Men visst finns det även inom gruppen funderingar på okej, vem är det som ska leda det här, och alla har olika viljor. Så det är nog medvetet också att man har liksom valt. Naturligtvis är det medvetet. Det är ju ingen som har kommit till inspelningen på fy fan vad dumt svarat. Nej, ta över Walter. Jag skickar till dig. Nej, men jag tycker att du är inne på rätt spår i alla fall. Att det är klart att alltså så här, huruvida, det känns ju som att med åren så har ju Martin fått en mer liksom alltså hans roll har ju blivit lite mer liksom ovanför och inte lika i spetsen av den här gruppen, och då känns det som att det är ganska dynamiskt och blir att det blir att den här gruppen då tillsammans fyller ut den platsen lite, och det tycker jag i filmerna som har kommit hittills och som då Martin här och alla andra har byggt innan jag ens hoppade på, har ju varit liksom att det har etablerats, istället för att man följt Martin Beck och hans liksom högra hand Gunvald, så har det blivit mer och mer att man följer den här Beck-gruppen och hur de löser det här tillsammans, mer än att det hittills i alla fall har funnits en ersättare. Så känns det som att, men som Martin är inne lite på, att liksom de försöker ju alla fortfarande kanske hitta lite sin struktur i det där, och liksom att inte Alex Beyer leder gruppen, men hon kanske inte är Martin Beck, utan hon gör ju på sitt eget sätt, och så kommer ju då Martins karaktär in, och de har ju liksom, det finns ju en ny dynamik vilket blir naturligt, och som Martin var inne på också, det är ju såklart ett medvetet val. Sen hur den dynamiken artar sig genom de här filmerna som släpps nu, det får man se liksom. Okej, okay. Men om vi går in på de här filmerna. Ja, precis. Det kommer ju fyra stycken. Vilken av dem är ni mest nöjda med? Alltså vad är ni mest fram emot att få presentera? Jag tycker det ska bli spännande att det blir lite naket i en av filmerna. Mm. Det tycker jag var bra svaret. Cliffhanger. Och att Beck-fans, inbitna Beck-fans, att en av filmerna faktiskt är inspirerad av en av böckerna. Jag frågade Christopher Hivio detta tidigare idag, och jag är nyfiken på vad ni skulle säga. Men säg så här, att när jag pratar klart nu, då kommer liksom ett samtal från rikspolischefen, och han berättar att det finns liksom en Beck copycat killer där ute. Så liksom imitera morden från Beck-filmerna. Och han vill att ni ska lösa det tillsammans med Kristoffer och Peter Haber. Skulle ni ta jobbet, och hur skulle det gå? Börjar du, Walter? jag ska ta det. Jag vet inte, jag känns som att av alla
jag är inte riktigt med, jag är inte med i den här Beck-gruppen riktigt liksom. Så jag vet inte om jag hade varit rätt person att knäcka alla de här fallen. Jag tror att man stannat Martin. Martin kanske får ta och svara på den. Det känns som att det skulle vara rimligare att polischefen hade ringt honom, som ändå har gjort det här ett par år nu liksom. Ja, men jag är så harig privat, va. Så jag hade nog, alltså det hade Josef Eriksson hade säkert tagit sig an det här gladeligen, men jag själv, va, det är ju orangea kuvertet och det är liksom, det är en dag imorgon också. Mm. Så jag tror att jag i sådana fall satsar jag pengar på att man kan återuppliva Gunvald istället. Han fixar biffen. Ja, det känns safer liksom. Så det blir ett nej liksom, att nej tyvärr, ni får försöka väcka lite. Kristoffer och Peter skulle kunna göra det. De har min välsignelse. Löste grabbar. Vi har full tillit till dem, är vårt svar. Ja, gött. Nej, han var sugen, men bara som konsult. Konsult. Ja, men sett till att ni då har så bra koll på Beck-historien, vilken är er favorit Beck-film? Jag såg ju om alla 42 filmer innan vi började spela in. Så att man har ju, det var en del man hade missat genom åren liksom. Och nu ska jag inte sitta här och påstå att jag kommer ihåg vad alla heter en och en. Det var ju 42 filmer i rad. Men en som jag kommer ihåg att jag tyckte om väldigt mycket var en av de äldre filmerna, den här som utspelar sig när det är några ungdomsgäng som bor nere i tunnelbanetunnlarna liksom. Den kommer jag ihåg. Den... Förlåt? Spår i mörker heter de här. Precis, exakt. Den kommer jag ihåg, gud, jag var så fan, det var ändå riktigt bra. Det känns som att den tog en lite hårdare sväng än vad vissa av de andra filmerna gjorde då i alla fall. Liksom. Jag skulle säga, men jag har inte sett om alla 42, men Mannen på balkongen, Bo Widerbergs. Mm. Den har någon slags grund... otroligt grund-DNA, någon stökighet som är helt jättefin. Och just den här, jag hörde någon hade boken som Maj Sjöwall och Sjöwall Wahlöö om dem. Hon har beskrivit Martin Beck som mannen utan egenskaper. Och det blir så att just när Carl Gustav Lindstedt kommer hem där till sin lägenhet i, om det är Bagarmossen eller Fruängen. Mm. Han jobbat hela natten och han ska lägga sig på soffan och sova. Alltså det är så, det finns någon, det är otroligt fint. Det är så icke-polisiärt.